Gott folk, jag kom på den bästa idén någonsin. Alltså det här är briljant, det här är riktigt, riktigt nice. Jag kom på den bästa idén någonsin. Det här är ett prank och det här pranket är på er. Alltså det här pranket, det kommer bli väldigt galet, tror jag. Nej, jag vet inte, vi får se. Chilla, vi sätter oss i soffan. Här satt jag och spelade in den här videon när jag hade damp. Okej, så jag kom på en väldigt bra idé. Och det är att jag gjorde en video. Varför blev det jättekonstigt ljus nu? Varför blev det jätte... Det är inte bättre nu, då hoppar jag ut i det där fönstret. Ja, nu hoppar jag. Nej, jag är fan inte nöjd. Varför är det så dåligt ljud? Här borde vara bra. Okej, det var skitbra. Okej. Nej, men nu ramlar ju för fan kameran. Eller vänta, gör det. Ja, den ramlar. Nej, vad fan. Alltså, det här måste ju vara... Det här, alltså, hela det här är... Nu är det ett prank. Bara det här är ett prank. Med Jockeboy. Okej, sådär, nu kör. Jag gjorde en video typ 3 dagar sedan. Det var en Q&A som hette... Jag ska snagga mig. Punkt. Och det var en liten så här clickbait, det var det, absolut. Jag tänkte inte snagga mig. Men det var väldigt många som bara kommenterade lite så här, clickbait, du ska inte snagga dig. Nu åker ju den här ner igen, man måste se min tomteluva. Så det jag tänkte göra idag, det är att försöka photoshoppa en bild jag tagit på mig själv. Alltså jag ser helt snaggad ut. Så ska jag lägga ut den på Instagram och skriva typ jag gjorde det någonting. Bara hashtag snaggad, hashtag pungkula eller vad som helst. Jag har ingen aning, hashtag ägg. Så jag ska liksom pranka att jag har snaggat mig. Och ni som liksom kommenterade att jag clickbait och allting, bara fuck you liksom. För det gjorde jag inte alls, fast det gjorde jag ju. För jag har ju inte klippt mig, det är bara ett prank. Dock så suger jag på Photoshop. Jag kan verkligen inte photoshoppa sånt där. Så jag måste fråga min designer, min polare Zap, Adrian, jag tror ni vet vem han är. Han har varit här hos mig några gånger, han bor i Skåne egentligen. Man brukar vara hos mig ibland, jag bor i Stockholm alltså, ja. Så jag tänkte ringa han, höra med han om han kan liksom photoshoppa en bild åt mig. Det jag liksom ser snaggad ut, vi ringer och hör med han. Jag tomtar upp om mig, för den här videon kommer upp den 24. Det är julafton nu. God jul på dig för fan, god jävla jul, vad fan. Hallå, ju. Hallå Zapp. Hej. Nu är det så att jag kom på en jävligt bra idé alltså. Ja. Ja. Kolla. Ja. Du vet min Q&A gjorde där. Jag sa att jag skulle snagga mig. Ja, precis. Många kommenterade så att det var klippet och så. Så därför tänkte jag så här liksom pranka dem liksom. Eller så här, pranka alla egentligen att jag har snaggat mig. Så jag ska liksom ta en bild på mig själv. Jag har en bild på mig själv. Och så ska du så här photoshoppa så att jag ser helt snaggad ut. Är det möjligt? Ja, okej. Ja, det kan jag fixa. På riktigt? Ja. Fy. Hur menar du när du säger att jag ska snagga dig? Vad sa du? Hur menar du ungefär? Nej, man ska. Jag ska se som en pungkula typ. Ett ägg. Ja, okej. Och sen gärna så att jag sitter liksom så här hos en frisör typ. Så det ser så här legit ut. Ja, jag kan klippa bort bakgrunden och sen bara sätta in typ en slå. Ja, det blir skitbra. Men om hur lång tid är det klart tror du? Vi säger en halvtimme ungefär. Okej. Fan vad nice. Okej. Okay. Men ring när du är klar, okej? Okay? Yes. King, hej då. Ha det, bye. Nice. Alltså jag är fett taggad. Okej, så vi måste vänta en halvtimme nu på han. Det kan ta längre tid ibland. Ibland går det snabbare när han gör mina bilder. Så vi får vänta. Men ni får absolut inte glömma att lämna like på den här videon. Prenumerera på kanalen om ni redan har gjort det. Så kör vi igång helt enkelt. Glöm inte hashtagga team vet vad i chatten. Nej, jag ska bara. Zappringer. Hallå? Hallå, ja. Är du klar? Bilden är klar. Nej, nice. Men vart skickar du? Jag skickar via Skype. Skype, okej, okay, nice. Yes. Ja, jag... Ja. King. Kör åt nu. Clickbaita som fan. Ja, nu jävlar. Jag har inte koll på. Men den är säkert skitbra. Men... Ja, lycka till. Ja, tack. Ja, hejdå. Nice, han blev klar på typ så här. Fan, det tog typ 20 minuter kanske bara. En kvart, 20 minuter. Okej, jag ska gå och kolla på bilden nu. För över den till mobil. Ska visa er snart hur den ser ut. Så vi syns om det blir typ en sekund för er. Så ja, fan. Fy fan vad nice den blev. Oh my god. Nej, vad sjukt. Wow. Ey, chilla, jag måste visa er. Här är originalet. Och så här blev själva den andra. Alltså nu. Snaggad. Alltså den är sjukt nice ju. Det är ändå nice att han tog svartvit. För han skickade en som inte var svartvit också här. Den såg inte lika legit, tror jag inte. Dessa öronen ser lite fuckade ut. Jag tror svartvita blir perfekt. Vi ska lägga upp den på Instagram nu. Och den här bilden ska vara uppe i typ 1-2 timmar tror jag. Och sen tror jag ska lägga upp en bild på Instagram efter 2 timmar. Och skriva bara prankad och bara hashtag Jockeboy typ. Jag lägger upp nu. Vad ska jag skriva? Okej, jag skriver. Jag gjorde det. ... Hashtag snaggad, hashtag punkjula, hashtag ägg. På 3, 1, 2, bam. Oj. Så, nej, den är ute. Åh herregud. Ingen har kommenterat något än.
Jo, en skrev nej. En har kommenterat nej. Det är kommentarerna som vi är så här ute efter. Det är det som är så jävla kul att se. Alla skriver nej. Alla kommenterar nej. Åh nej, folk går på det. Alltså nej. Det ser ju lite så här fake ut. Jag tycker det ser, alltså man ser att om man, jag vet att det är fake. Och då ser jag typ att det är fake lite grann. Oh my god, alla kommenterar nej. Och vissa skriver haha. Åh nej. Åh nej. Fake skriven. Det är fake. Nej nej nej, folk skriver att det är fake. Om det är sant, fy fan. En skriver lägge. Åh nej. Åh nej, alltså. Okej, okay, där är kommentaren jag fått hittills på typ en minut. Nej, nej, åh nej, wow, nej. Ledsen smiley så här. Haha, nej, hashtag god jul, nej. Men det är fake, fake. Vindruvan, lägge. Om det är sant, fy fan, lol, fake. Photoshop, hahaha. Den här bilden ska vara uppe i 2 timmar. 2 timmar, åh herregud. Alltså när folk snapchatar mig nu, jag kan ju fan inte svara. Då kommer de, eller så får jag typ, jag får inte skicka en bild på mig själv. Bra försök, Sampe. Va? Här lägger man ser att det är photoshoppat. Det är fan, va? Vad säger ni? Det är inte alls photoshoppat. Jag skriver så här. Till alla er som säger att det är fake / photoshoppat, så har ni tyvärr fel. Oh my god. God. Haha, sämst. Vadå sämst? Fy fan vad ful. Vad fan vad taskiga ni är. Alltså det har gått 5 minuter och den ska upp i 2 timmar. Alltså det är fan. Nej, ska jag bara ha en timme istället kanske? Jag tror fan jag tar en timme bara. Fan har du gjort mannen? Segerberg, Emil, han går ju för fan i min klass. Ofta han tror på det. Åh herregud Emil, du tror på det. Fy fan vad cringe skriver någon. Hur fan är det cringe? Är det cringe att klippa sig? Det var något nytt. Nice, du ser som Michael Scofield i Prison Break. Nice. Jag tror fan, den där texten jag la till så här bara, till er som tror att det är fake och photoshopat ner fel. Alltså den hjälpte fan. För folk, nu tror folk att det är på riktigt. Alltså det är, okej, här sitter jag och jag har mitt hår kvar. Alltså jag skulle fan aldrig snagga mig. Jag kommer aldrig göra det tror jag. Alltså det skulle aldrig hända. Fan undras. Det som rör mitt hår, den som klipper av mitt hår, den, ja den jag vet fan vad jag gör med den alltså, helt ärligt. Nu börjar folk snapchatta mig och fråga om det är sant. Haha, men nej, gråter, vad fan är det jag ser? Åh, det var hon. Hon skrev till mig. Hon bara, du kommer aldrig göra det. Jag bara, jo det kommer jag. Sampen, nej, varför? Du hade världens snyggaste frilla. Dock så borde jag faktiskt klippa mig alltså på riktigt. Alltså i alla fall lite. Alltså inte mycket typ så här tunn ut och klippa topparna så. Alltså. Bilden varit uppe i 11 minuter. Det är fan inte lång tid alltså. Okej, men hörni, jag tror vi gör så här då. Jag går BRB i typ 50 minuter, typ en timme nästan. Så kommer jag tillbaks om typ 50 minuter så säger jag typ vad alla har skrivit och så vidare. Och så gör vi en liten utvärdering, sen tar vi bort bilden. Ska vi lägga upp en annan bild sen när jag skriver bara prank, yeah. Det kommer bli skitnice. Så yes, BRB. Så där gott folk, nu har jag väntat ungefär en timme. Jag kör över en timme till och med. Och om ni undrar varför det är så ljust, det är för den här surlampan. Skitsamma, det har gått över en timme nu. Eller vi ska kolla. Ja, det har gått över en timme. Över en timme här. Så ni kan se där tror jag. Okej, asså. Vänta, alltså det här är så jävla nice. Det här är så jävla roligt. Okej, så resultatet vi fick är efter en timme. Nu ska vi se här. Vi har fått 1175 like och vi har fått 277 kommentarer. Och jag kan säga att 70-80% tror att det är riktigt. Sen typ så här 30-20% tror att det är skriver Photoshop och typ så här fake och grejer. Men det är många som tror på det. Det är faktiskt jävligt många som tror på det. Och det är jättemånga bara, nej jag ska göra ledsen. Alltså fan, vissa blir typ sura. Vissa blir typ arga alltså. Vissa bara, jag ska ha en sub och bla bla bla. Man fan, det är bara hår. Det är bara hår. Det är fan, alltså det här är sjukt. Det här är så jävla roligt. Det var mycket roligare än jag trodde att det skulle vara så. Någon skrev så här, prankar du? Nej det gör jag inte. Sajan skrev, vart är Sampe? Och vissa bara, fan vad snyggt det blev. Nice Sampe, du passar fett bra det där. Jag bara satt där bara, nej det gör jag inte. Alltså, vad fan Sampe, bäst för dig att det är fake. Aldrig .. Stream idag, fake, no, lägge. Rip long hair och bara, och vissa bara, vad fan har du gjort Sampe? Men du är fortfarande lägge. Bara, du är fortfarande king, du är fortfarande king. Ja, alltså typ alla blir skitförvånade. Vissa taggar sina vänner i bilden och bara, vad fan kolla Sampe gjort. Jag är hur nöjd som helst, Det kunde fan inte gått bättre. Om inte alla hade trott på det, det hade varit ännu roligare. Men alltså, jag förstår att vissa tror att det är fake. Det ser lite fake ut, men det är såhär, ja. Många tror på det, det är skitnice. Så du ska nu, bilden ska vara kvar. Vi ska lägga upp en bild. Jag ska lägga upp den här bilden på Instagram nu. Och skriva bara, haha. Prankad. Och så skriva hashtag Jockeyboy också. Okej, okay, så här skriver jag. Nu får min kamera lite snär. Haha, prankad. Har inte snaggat mig, skulle fan aldrig våga göra det. Hashtag Jockeyboy, hashtag prank. Så kan ni gå in och så kommenterar ni på Jockes senaste video prank eller vad som helst. Och så skriver ni, vi går in och kommenterar på Jockeyboys Instagram, nya video och allting, hans nya prank. Och skriver att det här är ett riktigt jävla bra prank. Jag utmanar dig Jocke på ett prank, okej? Okay? Prank versus prank. Okej, okay, vi lägger upp den här då. 1, 2, 3. Den är ute. Åh shit, någon bara, jag gick på det. Och jävlar, folk bara, jag gick på det. Folk skrev att de gick på det. Alltså.
Åh, nice. Det här kan vara den snyggaste bilden jag någonsin lagt upp på mig själv. Det var så jävla kul, jag gick och tog en dusch. Jag var borta typ såhär 25 min kanske, ja typ 20 min kanske. Jag kommer tillbaka, så jag har typ såhär 30 snaps. Alltså såhär, folk har ringt mig, snappat mig, alltså ringt mig på snap, ringt mig på mitt nummer och bara snappat mig, skrivit till mig överallt och bara Sampe, du måste driva, har du snaggat dig? Och jag bara, ja det har jag. Nej, jag är hur nöjd som helst. Det här var fan kul, det var jävligt kul. Vi ska se här vad folk skriver nu. Vad fan, hur vågar du göra så mot oss? Ha, nej. Visste det. Du måste göra det, skriver någon. Va? Bonde? Vadå? Va? Det är roligt att folk kommenterar fortfarande när bilden är snaggad. Bara, nej, är du seriös? Jag tror jag är klar. Fan vad nice. Folk blir förvånade. Vissa skriver jag visste det, vissa skriver bara fan, jag gick på det och bla bla. Det är riktigt nice. När ni ser den här videon, ni kan fortfarande gå in och kolla bilderna. Glöm inte att lämna en follow på min Instagram. Gå in och kolla bilderna. Lämna en like på dem också. Ja, det var allt för den här videon. Det var lite så här mini prank typ. Eller mini prank. Det var ändå nice. Jag så drog ut på det som fan. Typ över en timme liksom. Om ni gillar pranket, glöm inte att lämna en like på videon. Prenumerera på kanalen för nya grejer så ska jag fixa det. Kommentera gärna någonting, kommentarsfält, jag kan göra mer gång. Det behöver inte vara på er, det kan vara på typ min brorsa eller vem som helst, kompisar, vad som helst. Det var allt för den här videon. Ni får en fortsatt trevlig dag och kväll. Och när jag lägger upp den här videon så är det julafton. Så jag bara önskar alla en god jul och gott nytt år. Får ni ha det så jävla bra. Peace out.